Alltså ni skulle känna doften av mina händer just nu. Eller det är väl det bra att ni inte gör för det. Alltså jag gjorde gratäng förut med lite ost på. Alltså fan vad det luktar ost. Ljuset! Hej på er allesammans! Alltså det är helt sjukt att 2014 har närmat sig sitt slut. Det här året har gått så sjukt fort. Alltså det var sommar nyss och jag tog nyss studenten, det var nyss guldtuben. Oh my god, vart tog året vägen? Nu är vi färdiga med det här året. Fram mot nya möjligheter och nya dagar. Shit vad fyndiga lät där. Jo, det är så att jag blev taggad av Josefin Olsson av i en sån här typ Happy New Year's tag. Men det är så att jag redan hade gjort i ordning några frågor om liksom typ 2014. Så jag kände att det blir lite så här lite mycket i ett. Och de frågorna som hon hade där, jag kände inte riktigt att de klickade mig så bra. Så att jag har kokat ihop några egna frågor som jag tänkte skulle svara på. Så det är lite mer typ favoriter och lite mer frågor om 2014. Hur har året varit? Och mitt år har varit väldigt bra trots att liksom det har varit väldigt mycket jobbigt typ. Alltså jag tog ju studenten och allt sånt där, så det har varit väldigt bra med korta ord ändå. Den bästa filmen som har varit 2014. Och den bästa filmen, alltså jag hade typ så här, vilka filmer har kommit 2014? En film som jag verkligen vet och tyckte var sjukt bra, det är Swedish House Mafia, deras egna sån här typ dokumentärfilm. Jag vet inte fasen hur man nu, vad det nu är egentligen. Men den filmen, alltså man typ ryser när man hör liksom musiken och de är så jäkla mäktiga. Man bara whoop whoop, alltså de är ju så sköna människor typ. Så att den filmen tyckte jag var riktigt bra. Jag kanske ska även säga att vad Swedish House Mafia filmen hette, om det är någon som vill se den. Den hette typ Leave the World Behind, ja. Eller, ja, nej, Leave the World Behind. För det är ja som är i låten. Mm. Det bästa som du har köpt. Och grejen är att den här, de tre grejerna som jag ska ha med i olika frågor, alla de har jag köpt i år. Så att egentligen skulle jag kunna visa alla tre samtidigt nu. Men då blir det inte så mycket i de andra frågorna som jag har. Så min favoritprodukt som jag har köpt det här året är denna borsten. Och den ser jävligt skabbig ut nu, jag vet, för att jag har använt den. Och alltså den här är så sjukt, sjukt bra. Den här är verkligen pricken över i och man liksom, den här borsten sliter inte alls på håret och den är så sjukt grym. Jag typ använder den varenda dag. Och den, ni som är nyfikna, den kommer från HH Simonsen och jag köpte den på, hos min frisörsalong. Så den finns säkert hos frisören någonstans och säkert på nätet också. Och sen ditt sämsta köp. Ja, tjejer, nu ska jag visa. Och kanske killar. Den här hatten, alltså ärligt, vad skulle jag med den här till? Jag vet inte. Alltså varför? Varför Emilia, varför? Köpte den här i Napa och jag bara, åh jag ska ha en solhatt. Och så köpte jag med en jävla rosett på. Jag ser som en sån här typ 1700-talskäring. Jag förstår inte vad jag tänkte, men jag bara, åh jag ska vara fin. Och bara, åh verkligen. Värsta minnet som du har haft, och det värsta minnet, det är faktiskt bland annat studenten och balen. För att när vi skulle ta balen till exempel, då kom vi kom verkligen sist in på balen. Så att det var jävligt sugigt. Och sen på studenten så slutade ljudet funka. Eller vi fick inte igång det på flaket. Jag förstår inte vad det var för fel. Det var något fel så att det funkade inte. Så att när jag tänker på 2014 så tänker jag verkligen på det. För det var väldigt deprimerande. Så att jag har otur när det gäller grejer alltså. Och sen en annan sak som har varit väldigt jobbig, det är ju att jag och Filip har gjort slut bland annat. Så att det får man inte glömma bort. Och sen bästa händelsen då. Ja, vad är bästa händelsen? Alltså typ guldtuben, det är ju typ den bästa händelsen. Och sen, alltså så här, ja, Naparesan, det är en bäst bra liksom händelse som hände. Så det och studenten och allt sånt där, det är ju verkligen, det är bra grejer. Och sen bästa minnet, alltså det är ju lite samma sak egentligen, men bästa minnet som jag har från 2014, det är ju studenten. Det är ju klart studenten. 2014 tog jag studenten. Och sen de bästa låtarna som var 2014, och vi får ju inte glömma bort den selfie-låten. Alltså den, det är en riktigt 2014-låt. Alltså den låten Selfie, den var riktigt bra. Alltså den får man ju faktiskt inte glömma bort, för att den var ju, det är liksom 2014. Och sen så har vi även Undo med hon Sanna Nilsen. Jag tänkte säga Sissela Kyle. Men jag menar Sanna Nilsen. Och sen de här Summer med han den där, ni vet, vem nu som gjorde den. Och sen Prayer. Jag ska visa, jag vet inte om man får spela upp sånt här egentligen, för att det bryter typ jag mot så här reglerna här på YouTube. Men jag vet inte, jag spelar lite kort. Den här i alla fall.
Akta ljuset! Men ni vet ju den låten i alla fall, för det är ju liksom också den och Selfie. Den är jäkligt bra. Men sen så har jag faktiskt en annan låt som jag, för mig, den kanske inte är så himla... Den kanske inte är så himla alltså, stor, men det är verkligen en sån låt för mig som jag förknippar det här året med. Här, kom igång då. Nu kommer det snart. Alltså det här är så jobbigt när man verkligen väntar på låt. Man bara, ja men vänta lite, nu kommer det. Vänta, nu, nej, vänta, vänta, snart, nu. Men nu kommer det snart. Nu, snart, nu. Nu. Men den låten är riktigt bra. Min favoritprodukt under året, det har varit den här. Och den här köpte jag också i år, så den är liksom så här. Oh my god! Den här Real Techniques-borsten, ni som inte har den, köp den. Det här är så sjukt bra. Den här har jag alltid solpuder och jag har faktiskt aldrig tvättat den här, Emilia. Säger jag till mig själv när jag pratar med er. Men nej, jag har faktiskt aldrig tvättat den här. Är jag skabbig eller? Ja, men jag får nog ta och tvätta den här snart. Men grejen är att min kompis Lotta har den här. Och även hennes kompis Julia har den här. Och... de har en exakt likadan, men att min är mer äggformad än vad deras är. Deras är mer typ såhär rund. Jag förstår inte det. Så att grejen att, jag vet inte vad det är för fel. Så det är därför jag inte ville tvätta den, för att jag ville försöka få den mer så här typ rund. Men nu ska jag tvätta den ändå, för nu är den rätt skabbig. Men i alla fall, den här är riktigt bra. Din favoritmat under året, och alltså det här är lite äckligt att säga, men alltså det är så sjukt jävla gött. Oj, ja. Det är jättegott i alla fall. Och det är levergryta, alltså farmors och mammas levergryta. Det är så sjukt sjukt gott. Alltså de tar, alltså det kanske låter skitäckligt, men det, alltså det tyckte jag också när jag var liten. Men sen så drömde jag om lever och jag bara, men gud, jag kanske tycker att det är gott. Oh my god, jag kanske tycker det är gott. Jag tycker att det är gott. Och sen så testade jag det för mamma, jag bara, mamma, du får faktiskt göra lever, för jag vill testa det nu. Och hon bara, okej, så gjorde hon det. Och det typ smälte i munnen på mig, och jag bara, ah. Det var skitgott, alltså det, alltså man gör lever i en typ så här, ja, en gräddstuvningssås. Alltså det blir som en brunsås, och det ligger som kött i en brunsås. Visst, det kanske har lite äcklig konsistens, det är lite smörigt typ. Lite segt smör, men alltså det är så jäkla gött. Och så ska man ha kokt potatis sådär, och lingonsylt. Alltså, det är typ den maten som jag kommer livnära mig på hela efter. Alltså, det är nog den maten som jag ätit mest under det här året också egentligen. För jag är alltid sugen på det. Jag kan äta det när som helst. Väcker ni mig mitt i natten med levergryta? Ge mig det! Så levergryta har varit min favoritmat. Och sen min sista fråga. Din favoritsak under året. Och det är faktiskt också den här som jag köpte. Min fjällrävenröstväska. Alltså den här tycker jag är sjukt snygg. Nu kanske jag inte använder den lika mycket som jag gjorde typ i höstas. Men det är för att nu har man så stor vind, alltså man har en stor vinterjacka på sig, och då blir den så himla, den blir så himla stor. Alltså ha en tjock dunjacka och så har man på sig en ryggsäck, det blir lite så här smalt då, så då kör jag hellre på typ en vanlig träningsbag som man liksom håller i. Det känns mycket bättre, för då liksom det blir snyggare. Men den där är, alltså den där är ju sjukt snygg, och det är ju som sagt inte många som har den. Det är det verkligen. Men så det var mina frågor om 2014, och jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Kanske lite så här konstig video, eller? Nej, det tycker jag inte. Jag hade ju inte med så mycket så här skönhetsgrejer och sånt, utan jag tycker det är egentligen roligare att veta andra saker än bara liksom skönhetsprodukter också. Jag hade ju med den där Real Technique-borsten, så det var ju bra. Men så i alla fall, det var därför jag inte gjorde Josefins tagg, eftersom att jag gjorde den här istället. Det blir lite så, när man väl får reda på att man har blivit taggad av någon, så har man kanske redan planerat in en video, så det blir liksom fel. Så att, ja, det, jag kommer göra någon annan tagg någon annan gång helt enkelt, som jag blir taggad i. Så det här är alltså min sista video för i år, och jag önskar er ett riktigt gott nytt år. Och ha det så bra, och unna er allt ni ser imorgon. För att... Då är det sista dagen på året, och då fasiken ska man äta allt man ser. Så ha det så bra! Och vi